Så, då säger vi så här då. Vi är så glada att de är här. Ge en varm applåd för otroliga Andri. Och ikväll sjunger hon tillsammans med Lisa Ekdahl. Vi kommer gå vidare med lite allsång efter detta. Och då är det det gåtfulla folket. Gåtfulla folket. Thank you.